tre vänner råkar gå förbi Lennarts diversehandel. Och då ser de en jättesnygg tröja som hänger i skyltfönstret. Och det är dessutom rea på den. Bäst att handla nu innan priset har höjts med 20% igen. Även om jag inte hinner handla på rean blir det i alla fall billigare än det var från början. Jag har bara en 500-lapp så jag måste verkligen passa på att handla nu på rean.